gillar jag. Det låter som Avicii. Man, mycket checkbrings alla barn kan ni göra. Ja, vi fick precis en utfällning här. Ta den till, fast ta i lite grann. Tjena, tjena! Ja, okej. Okay. 1, 2, 3. Vi tränar på sångrösten nu. Få höra. Hallå, Bella. Hallå, Bella. Hallå, Bella. Hallå, Bella. Vad har hänt? Vi har släppt en ny låt. Vår nya låt är nu släppt och länk är där nere i den flesta kommentaren, även inne i beskrivningen. Vad vill vi att folk ska göra nu då? Att de ska lyssna på den. Att de ska lyssna på den. Klicka på länken, lyssna på den. Tryck på den här hjärtat innan ni ska lyssna på den. Och sen lägg in det i en spellista. Dela den till era vänner. Bara lyssna på den. Alltså, vi har fått så himla fin respons på låten. Vad var det för något? Ta också och bara släng en kommentar vad ni tycker om den. Om ni skulle vilja se en jullåt. Jag tänkte, vad fan, om ni har 3000 likes på denna så ska vi göra en jullåt. Det ska vi göra. I denna videon kommer ni även se bakom kulisserna. Första gången jag visade låten på Bella. Ja. Kommer i denna videon, hennes reaktion. Då får ni också tänka på att låten låter lite annorlunda. Väldigt mycket annorlunda jämfört med den låten nu när den är släppt. Så att, och sen dessutom har Bella pirsat sig. Och det får ni se mer om också i denna videon. Men som sagt, dela låten till alla era vänner och kompisar. Och säg till att lyssna på den hela helgen. Mello nästa kanske. Men jag tänkte vi kör igång videon. Förresten. Har ni inte prenumererat redan på kanalen så glöm inte att prenumerera. För att nu kommer det komma massa Halloween. Både Liseberg, Gröna Lund. Allting kommer ni se nu denna månaden. Så inte missa någonting. Så glöm inte att klicka på länken i kommentarerna. Så sätter vi igång. Kör vi! Tjena, tjena! Varmt välkommen till en helt ny video hemma hos Familjen Arkombe. Och har ni inte redan hört vår nya låt så får ni hoppa in på Spotify och bara spamma låten allt vad ni bara kan. Och glöm inte lägg till den i era spellistor också. Det hade betytt sjukt mycket. Den här videon är ju lite bakom kulisserna. Spela in videon. Spela in låten. Dessutom så är det ju hela processen. Säkert flera olika dagar kommer denna videon handla om också. Under tiden vi spelar in låten. Och jag tänkte faktiskt börja inleda den här videon med att visa hur Bella reagerade när hon fick höra låten efter i alla fall 3 veckor av fint tweakande. Så jag tänkte vi ska kolla på det nu, så kom här. Vad väntar du på, Elise? Min överraskning. En överraskning? Innan vi fortsätter så har vi faktiskt ett samarbete, kolla här. Tada! Vad är det för någonting? Dockor. Är det dockor? Gillar du dockor? Ja. Denna delen av videon är faktiskt samarbetet tillsammans med Be Kind-dockor. Elise har haft massor med dockor. Men det här är väldigt speciellt för att i de här, jag vet inte om du tittar i förpackningen, Elise. Ser du här i förpackningen? Vad ser du här? Kläder. Och det är en liten igelkott, va? Och de här kläderna kan du måla själv. Så du gör kläder till den här dockan. Och den här dockan heter Brianna. Och hon är väldigt grön. Hon älskar naturen och hon tycker det är jätteviktigt att behålla naturen. Och sen ska jag berätta också. Här har vi ju coral. Det är så korall. Och hon tycker det är väldigt viktigt att hålla ifrån plast från vattnet. Eller hur? Och det är ju viktigt. Man ska inte slänga plast i naturen, eller hur? Och de är gjort av återvunnet material. Så att du kan återvinna. Här på baksidan ser man då andra dockor som de har. Så här kan man måla sina egna kläder. Och här är hon på den. Ja, och där är precis. Och där är henne. Ja, precis. Så jag tänkte vi ska öppna dem, eller ska vi göra det? Och det som är smart, det är ju faktiskt att de här kan du använda som några fina armband. Och Elise, innan vi öppnar dem här, när man har kompisar, vad är viktigt när man har kompisar? Vad ska man vara med sina kompisar? Snäll. Man ska vara snäll. Och hela den här dockfamiljen, Be Kind, vet du vad det betyder? Det betyder, var snäll. Alla Be Kinds dockor satsar otroligt hårt på att man ska vara positiv, man ska vara snäll med sina vänner. Och här har du ju en egen sån här, heter det? En egen dockhus till den också. Vet du vad hennes sköldpadda heter? Heter Kelly Shelly, heter den. Hennes dock. Briannas igelkott heter Bean. Bean. Ja, som böna. Och i varje sån här docka så får man lite sån här pyssel med som man kan pyssla. Så här kan man göra en egen handväska till henne. Titta här, de här hålen här. Så kan du ta igenom dem där. Ja.
Ja, det. Titta, det kollar. Så kan du göra en egen handväska till henne. Ska du göra det? Sen så kan du även ha lite tejp här också. Eller sån här dubbelhål som du sitter på din handväskan också. Jag vet inte om jag sa det innan, men Brianna vann ju årets pris 2022 här i Sverige. För att vara årets bästa och mest ekovänliga leksak. Elise gjort en väska. Och nu ska du pynta den med... Hennes sköldpadda. Hennes sköldpadda. Kolla, kan du ha den där när hon går till gasen? Elise har fått ett brev också här. Ja. Vad står det här i denna? Håll vattnet fri från plast, står det. Så det kan du ju fästa här på hennes klänningkammer. Titta. Ta-da! Kolla, nu har hon... Så glöm inte att kolla in Be Kind Stockholm, så tänkte jag att vi skulle faktiskt fortsätta med vår video och se hur det gick nu när vi spelade in. Och glöm inte, Elise, att man ska vara snäll. För att det är precis det de här dockorna står för. Man kan ha den här på... Jag brukar ha den på sina skor. Man kan ha den allt, överallt. Nu, videon kommer här. Hallå. Hej. Hur? Jag stalkar folk på TikTok. Alltså jag så här, kollar in deras konton och kollar tills det är typ 1000. Jaha, du följer, du går in till en person och sen så... Kollar jag konstant på den personen. Jag har en sak att berätta. Är det? Är du gravid? Är jag gravid? All right. Nej, vet fan inte. Nej, okej. Okay. Kändes som att du byggde upp dina tankar på något väldigt stort här. Så här stort är det inte. Men det var tydligt att jag ville att du följde med till bilen. Vadå? Nej, men du följde med till bilen. Vi ska inte åka någonstans. Har du köpt en ny bil? Nej. Bella, har chansen på att vi har köpt en ny bil? Vi ska ha en ny hund. Jag är gravid. Vi ska ha en ny barn. Man sätter på med skorna. Nej, det behöver inte jag. Vi ska bara sitta i bilen. Okej, okay. Då ska jag lyssna på en sak här. Vi ska gå därifrån. Tjena, tjena och välkommen hem. Alla fans är en del av vår familj. Kvitta tjej eller kille, låt alla komma. Kvitta hon, vi satt i skratt för vi inte skoj. Släpper nya pranks eller nya. Tjena, tjena. Säg vad vill ni ha, jag vill singla det slatt. I perfekt harmoni, det som ging och jag. Vem som sjunger? Är det du eller? Tycker du låter den bra? Ja, den är skitbra. Visst är den, jag tycker själv nämligen den är jävligt bra. Saken är, den här delen av låten kallas för slask. Det är så här, han killen som har producerat den här låten. Han som har skrivit låten, eller de är två personer som heter Dennis och då Lukas heter han. Och de har jobbat med musik i jättemånga år. Han som sjunger, han sjunger låten för att visa på ungefär hur den kommer låta när den är färdig. Och jag ska vara idag 7 och spela in den låten. Och tanken är då att mamma, du och Elise också ska följa med. Idag är också tanken att jag ska spela in allt idag. På hela låten. Sen kommer det vara små delar av låten som ni andra också kommer vara med i. Men sen får vi se hur vi tar det. Antingen så tar vi det idag eller så tar vi bara och chillar och slappar och lyssnar när jag spelar in. Och sen bokar vi en annan dag där vi gör det i lugn och ro istället. Bland annat för att du ska också... För första låten vi spelar in, den blev kaos. Jag snackade med Lukas om det också. Det är inte så det går till liksom. Utan en låt ska man inte göra färdig på en dag, utan det ska vara flera timmars arbete, flera dagar i studio. Och inte bara musik, så som vi gjorde där med, vad heter det, Cartoon Network. Och det var en låt inte vi kände liksom att, alltså, det är inte vår typ av låt. Nej. Men när du hörde denna låten så kunde du känna mer att den här låten var bra. Och den är väldigt så här, man blir väldigt glad av den liksom. Och just med refrén. Så jag har ju lyssnat på den här låten nu och liksom övat på denna som fan för att jag ska på inspelning idag. Vi kommer att följa med. Ja, så tanken är nu så här. Ni följer med och är med där en timme ungefär. Eller vad du nu känner, om du vill stanna så får du stanna också om du vill det. Och så hittar vi vissa delar av låten kanske som du känner att det är det där. För tanken är att ni kanske skulle vara med och sjunga början, refrängen och sen så här typ. Det är ju vi som sjunger det. Tjena, tjena. Så när du spelade in där tjena tjena så var det han tog därifrån. Jaha. Vad fan, jag frågade. Det är inte tillåten. Jag bara, nej, det är inte. Nej, kom igen nu. Det är inte tillåten. Men det var skitbra. Från början har du sagt att du absolut inte vill spela in en låt. Nej. Men så därför har jag lyssnat på denna 1000 gånger för att jag vill visa den för dig. För att du sedan så kan känna att fan, denna var ändå bra den låten. Tänk så blir det en skitkänd låt. Alltså... Tänk så går det, hamnar vi på 50 viral i Sverige liksom. Ja, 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 precis. Och det är ju risken för att den har den potentialen. Den är skitbra. Ja. Alltså inte för mig själv liksom, men den är fan skitbra. Och detta är första gången Bella hör den. Och du har inte hört med den innan. Nej. För jag har haft den här låten i, när skickade han den till mig? Sista utkastet skickade han till mig
14 juli. Så jag har haft den här låten i 2 veckor. Jävlar. Okej, men är du taggad på att göra den här låten då? Ja, absolut. Skitbra. Tänk om vi hamnar liksom Lotta på Liseberg, Skansen. Melodifestivalen. Ja, precis. Fokusera nej. Så saken är sådana, när den här videon kommer ut så är den här låten redan släppt. Men när släpps den? När vi är färdiga med den. Men när är vi färdiga med den? Ja, när vi liksom... När vi är färdiga med den, när vi känner att vi... Ja, men nu är det färdigt. Mm. Så det kan hända mycket ändringar i låten. Mm. Karina, hon är så gnäller ju. Och det ska hon faktiskt vara. Ska hon? Hon ska vara med i låten. Jag har spelat den för hon. Ja, vad tyckte du? Men skitbra. Ja. Det kommer bli den värsta hitten på det. Mm. Tror du inte det? Jo. Jag ska spela den på NG. Mm. Så här på Big Slap. På Big Slap. Tjena, tjena. Så är det. Nice! Nu inför inspelningen i studion så behöver man lite fika. Mm. Fika behöver man alltid. Mm. Finns alltid plats för lite fika. Mm. Vi har redan till middag, men det är bra med mycket energi. Mm. Och mycket dricka. Framförallt för dig som ska sjunga mest. Jag ska sjunga mest. Eller det jag ska sjunga, rätt sagt. Men... Bella kan få för sig att sjunga. Nu är vi här i alla fall. Den ligger nu där borta den dagen. Nu har vi precis kommit fram till studion. Där har vi Lukas här. Och så är det Dennis. Tjena, tjena! Tjena! Det har du... Det är du som sjöng låten. Det är jag. Ja, så jag precis. Har nötat vloggarna. Ja, ja, precis. Alltså, hur hittar du... Alltså, för att... Saken är, jag tycker låten är bra som den är. Vi kan släppa den som den är. Ja, men hur liksom... Allting var så jävla spot on, liksom. Ja. Hur gick dina tankar när du skrev låten, liksom? Ja, väldigt mycket research, alltså. Gjorde du det? Så mycket... Inte bara på... nu på kameran, utan... Nej. Nej. Det var... Ja, men man kollar ganska mycket på vloggar. Jag försöker fånga er känslan av det här familjära och ja, egentligen budskapet som ni försöker sända ut, försöka fånga in det i låten liksom, och det tycker jag vi har lyckats med. Ja, det är en sak som du reagerar på, det är slinga slant. Ja. Jag vet inte, vi har ju haft en challenge och då slingar vi slant. Mm. Och det har de med i låten också, det är så sjukt alla grejerna liksom, man känner igen väldigt mycket i låten. Ja, men det är nice, men du är i studion i alla fall, jag gillar ju det här va, kan man sitta och chilla. Det är lite så med och chill känns. Ja, precis, sitta där och lyssna på de små högtalarna. Och så här. Sen här, ja där har vi själva. Här hör man direkt när man kommer in, jäklar. Ja precis. Direkt när man kommer in i ett rum så blir det helt tyst. Bra ljudis. Ja, bra ljudis. Ja, där var... Så mycket ska jag inte visa. Och här var studion. Hur många timmar spenderar du här? Uff. Alldeles många. Alltså många fler än vad jag vill erkänna. Är det så pass? Ser jag inte dagsljus så jag har vad man brukar kalla en producentbränna. Medan andra har bunnabrännor, då får du producentbränna. Så han är inte tillräckligt mycket, han jobbar inte tillräckligt hårt. Nej, jag säger Lukas, han är ju hur sopan som helst liksom. Jag har precis haft semester. Ja, precis. Nu ska vi börja sätta igång här lite grann så att vi återkommer om en liten stund. Och då är vi på jämpan. Oh my god, han är twin like you. Sa du? Ja. Så vi är på Emporia då? Varje vecka. Typ. Vi gjorde ju detta för ett år sedan. Exakt, alltså exakt ett år sedan. Och jag ska gå och kolla för dig. Och samma person ska göra det för dig nu igen. Och bara, har inte du redan? Jo, det har du. Det blir inte bra. Pappa, jag vill visst en sak till dig. Läsarsbutiken. Ja. Men vi tar först hela året. Vi går till läsarsbutiken sen, får vi göra det? Mm. Efter vi har ätit. Efter vi har ätit. Är du hungrig då? Ja. Kosta? Ja. Då ska jag hålla året. Nej. Vilket jag vill ha? Vilken sida? Den här. Den där. Kan du ta av? Mm. Kan du ta av att vi ska göra på samma nivå? Så du tar av? Ja, jag förstår inte. Den du vill ha, menar du? Lite längre än sist. Blev det lite nära, va? Jag ska markera och ni kan se på den. Där ser jag inget. Det är på grund. Jag ska hämta till dig spegeln. Jag ska markera den första. Den första, ja, och den andra. Den där längst bort. Ja. Ja, den vill jag ha. Det blir bra? Yes. Du vill ha på båda? Ja, på båda. Aha, det betyder att du ska ta av den andra. Ja. Vi ska markera båda. Du tar 2 stycken. Ja. Vi tar dem samtidigt. Aj. Ja, men jag tycker det ser likadant ut. Ja. Du kan kolla också. Mm. Ja. Kör vi? Yes. Det gör ont. Men nu gör vi det. Det går väldigt snabbt. Ja. Sen blir de röda efter det. Man är så van. Eller jag är så fint. Det känns ingenting när man tar spruta. Bara det... någonting när vi tog den där spruten här. Det känns jättemycket när man tar spruta.
Men inte då. Känns ingenting när jag tar spruta på huvudet. Men när vi tar sprutan här så börjar du ett gråta. Jag bara, aj. Mm. Ett, två, tre. Det är färdigt. Nej. Du får förvänta dig, va? Så, ett, två, tre. Jag är färdigt. Yes. Och du vet, vad ska du göra? Ja, du ska tvätta två gånger om dagen. Yes. Du vet, det behövs inte att berätta. Ja, okej. Du ska snurra varje dag på kvällen. Det skulle inte sitta fast och samla på baksidan. Så man ska snurra bara på kvällen? Ja. Idag du ska inte göra någonting. Mm. Vill du ta dina? Pappa har dem. Ska ta på dig dem? Ja. Så man ser ut tillsammans med dem. Ja. Det blir bra, va? Det blir, det blir jättebra. Okej. Tack. Ja, tack så mycket. Titta. Nej, så bra. Bra jobbat, Bella. Ska du ta att du klarar det? Får en glass nu för att klara det. Får en glass, ja. Vad sa du precis om dig själv? Jag är stolt över mig själv. Är du stolt över dig själv? Ja. Du klarar det? Ja. Du börjar inte gråta? Nej. Nej, men alltså, jag vet, man vet ju hur det känns. Och det gör jävligt ont. Det gör verkligen det. Ja. Alltså. Jag också, jag har lörat. Och jag, alltså jag hatar när man ska räkna, så jag kan sova på 1, 2, 3. Du sa till nästa gång att räkna inte, bara gör det. Ja, alltså. På 1, 2, 3, nu kör vi. Yes. Och nu vill Elise äta. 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 Skitunga är hon, håller på att dö här. Nej, jag är med. Du saknar en sån bit. Det är Hemma Kitty. Som Bella sa när hon var liten. Hemma och Kitty. Ät det där då. Det är starkt. Vill du pröva? Nej. Apple har släppt en ny telefon. Var är Bella någonstans? Ska bara slänga på sig. Så Apple Store. Och vi, jag vill titta på den nya telefonen. Se om jag vill ha den. Jag har beställt den nya klockan redan. Men den släpps ju inte från den 27. Får jag ha din gamla? Nej. Sälja den. Varför det? Du kan ju sälja inte mig. Hur mycket ger du, kompis? 3 kronor. Vad sa du? 3 kronor. Minst. Jag ska ha en till en. Jag önskar dig julklappen. Köpte en ny Apple TV. Vad skulle du nu, sa du? Sephora. Sephora, varför det? Smink. Sephora först. Sen sticker vi till läkarkring, okej? Sephora. Är det bra, milk? Mami, check rings alla bara för nya. Något speciellt du har sett, alltså. Det är någon sån här. Vad gör det för någonting? Det står. Highlighter, aha, okej. Okay. Nu får ni läsa toppen. Nu ska vi ta bilen hem. Nej. Ja, vi fick precis en utfällning här. Vi får inte lov att filma här inne tydligen. På hela köpcentret. Men ja, de är inte här nu. Pappa, det där får klippa bort. Lek, ja. Så vi skiter i det, vi sticker hem istället. Nej. Vad skulle vi titta på då? Vi skulle titta på någonting. Okej. Okay. Jag sa att jag var inne. Vad är det här för oss? Nej. Nu sitter det fast. Du vill ha sån glass? Okej, okay. Nu kör vi på den. Vad köpte Lis? Med de här. Den där, ja. Och du köpte... Tack. Ja, det har inte jag testat. Inte jag heller, men jag har sett dem på TikTok. Vilka då? De där tarpan. Mm. Du får ta det lugnt när du stoppar ner för de är så här, de färg på sig. De färg på sig? Ja. Kan jag också få en? Men vänta. Du kommer att tycka att de är jättestarka, Elis. Kan jag få en? De är skitstarka. De är jättestarka. Jag kommer inte ha en. De är goda. Det är såna här, de är skitstarka, men man bara trycker i sig dem liksom. Men kan jag få en? För att de är så jävla goda. Alltså, jag ska inte, de är skitstarka, Elis. Men jag ska smaka. Vill du prata? Du får pappa hålla dem. Mm. Nej, du får pappa hålla dem. Kan
de starka? Nej, de var inte starka. Då smaka en sån. Ja. Mm. Mm, goda. Ja. Mm, kyx. Fan, vad personliga ser nu. Få höra. Härligt, det är jättefint ut. Mm. Bra vatten. Hallå. Tjena, läget. Välkomna, välkomna. Tack så mycket. Men är det för att folk inte har... Nu står Bella och taggar här nu. Så memorera all text hon ska säga. Värma upp, ska man göra det? Man måste värma upp. Så några bra förslag till folk som vi sjunger en stol. Men jag ska stå sådär, va? Hoppa lite grann. Och smak på magknip. Precis ett middag. Kebab. Kebab från Rosengård. Ja, det där gillar jag. Det låter som Avicii. Ja, exakt. Tjena, tjena. Och välkommen hem. Jag vill inte läsa de här fem meningarna. Tjena, tjena. Och välkommen hem. Vi börjar med det. Så ser vi hur det låter. Ja, precis. Ja. Så inget annat, bara tjena, tjena och välkommen hem. All right. Vi har sagt att vi bara testar en gång, okej? Okay. Den blev bra. Den var bra. Den blev bra. Ska vi... Och välkommen hem. Kör en till, fast ta i lite grann. Tjena, tjena! Ja, okej. Vi kan spara den till sen när du säger tjena, tjena. Tjena, tjena och välkommen hem. Vi sprider kärlek. Som alla får se. Som Kom ska vi leka. Kom ska vi leka. Tjalala. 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 Snyggt jobbat. Snyggt jobbat. Men då har du lite jobb framför dig nu. Absolut. Ett par minuter i alla fall. Ett par dagar. Vad man säger? It's a wrap. It's a wrap. Nu har vi då spelat in det sista. Och nu är det nu all magi kommer hända. Det var allt för denna videon. Hoppas ni älskar den lika mycket som vi tyckte om att göra den. Och lyssna nu sönder vår låt totalt. Och bara spara den och lägg in er spellista och allting. Eller hur, Zelda? Eller hur, Zelda? Håller du med? Zelda är faktiskt med i låten. Om ni lyssnar på hela låten så kommer ni höra Zelda. Och glöm inte prenumerera och lägg tumme upp för denna video när ni håller på. Så ses vi i nästa video. Så hej då!